Ja, idag tänkte jag att vi skulle ta och göra en oljeservice. En oljeservice på Fiat Ducato, en husbil alltså. Det är den vanligaste husbilsmotorn. Det är Fiats 2,3 liters motor. Denna husbilen är från 2011 och där har vi tagit fram ett servicekit, oljeservicekit. Och det innehåller de här sakerna, all olja som behövs. Till denna tror jag det är 5,9 liter olja. Ett oljefilter av känt fabrikat, oljeplugg, tätning och ett par handskar. Det är ju jätteviktigt att man byter olja. Olja och filter, det är någon av de viktigaste sakerna att byta. Och man ska byta det minst var 1500 mil och minst en gång om året på de här bilarna. Man kan säga så här att alla de andra grejerna som finns, luftfilter och bränslefilter och sådär, de säger mer eller mindre ifrån själv. Alltså bilen börjar gå dåligt om man inte byter filter, luftfilter och bränslefilter. Men skulle oljan bli dålig så blir det ju jättetråkigt. Så byt olja och filter. Tänk på det att en husbil, den belastas mycket mer än en vanlig bil. Den har ju alltid en last som oftast är ju på mer än 3 ton. Så man kan säga att den belastas ju mer än en vanlig motor, en vanlig personbilsmotor. Så byt olja. En annan sak som är rätt intressant, det är att en sån här service, den här kostar 15,90. Och lämnar du in bilen och ska ha gjort en oljeservice, ja det kostar ju våldsamma pengar. Så vi räknar med att man sparar ungefär 3 000 kronor på att göra det här själv. Och jag tror att vi ska kunna klara att göra den här oljeservicen på, jag tror under en halvtimme. Och under en halvtimme och spara 3 000 kronor, det låter ju fantastiskt, eller hur? Vi ska se hur det går med det. Verktyg behöver man. Vi behöver lite verktyg. Jag har tagit fram lite grejer här. En oljedunk, spilloljedunk. Så vi samlar upp oljan. En insektsnyckel. Till den här så finns det 2 olika i alla fall. 10 eller 12 mm insekts. Denna tror jag det är en 12 på. Insektstolva. Oljefiltret, det kan man lossa med en polygriptång. Eller med ett sånt här verktyg. Eller för hand. Är motorn lite ljummen så kan man ofta ta det för hand. Man skruvar alltid dit oljefiltret för hand. Då använder man ingen verktyg. Det ska bara sitta med handkraft. Så vi kör helt enkelt igång och så kollar vi och ser om vi löser det här på en halvtimme. 3 000 spänn, en halvtimme. Vi kör. Ja, och då tar vi av oljefiltret. Sådär. Här kan det komma lite olja under tiden som man skruvar ut det.
Så. Och sen låter vi det helt enkelt i lugn och ro droppa av här under. Så ska vi förbereda. Då ska vi se. Denna så åtgår det 5,9 liter motorolja. Så 6 stycken flaskor åtgår. Detta är olja som är speciellt för just denna motorn. Så, och det blir precis rätt olja när man slår in sitt registreringsnummer när man gör beställningen av oljeservicekittet, så får man rätt olja. Så ska man punktera. Och sen kommer vi kanske till det viktigaste momentet. Det här får man absolut inte glömma. Det är att smörja den här ytan här på det nya oljefiltret. Det är superviktigt. Gör man inte det så kan den kavla sig, den här tätningen, och börja läcka. Så lite ren olja på det. Jätteviktigt att det blir olja på den. Och här skulle man ju naturligtvis använt de fina handskarna och inte stått och kladdat så här. Nu har den runnit ur, nu har det gått någon minut kanske eller sådär. Så oljan har runnit ur. Och då ska vi montera den nya oljepluggen med tätningen. Och vi ska stoppa dit det nya filtret. Så då gör vi det. Och det är ju bara handkraft. Inget överdrivet här, utan man drar åt det för hand. Och sen sätter vi dit den nya pluggen där. Så där, som sagt var, varför tog vi inte handskarna där i det läget? Och då är det dags att hälla på oljan. En tratt.
Och sen skulle man ju inte ha på riktigt allt utav detta här, utan hade vi 6 liter och det skulle åtgå 5,9. Så vi får spara 1 deciliter. Sådär. Nu har vi fyllt på oljan. Och då skadar det inte att sätta dit oljelocket efter det. Ja, svårare än så var det faktiskt inte att göra en oljeservice på en Fiat Ducato. Jag tror att det gick rätt så snabbt. Jag tror inte vi la en halvtimme på det här, utan jag tror att vi klarade det här kanske på en kvart eller någonting sånt där, skulle jag tippa på. Gå gärna in och skriv om det är någonting ni undrar över oljebytet eller om det är någonting annat ni tänker på. Men annars så vi läser alla kommentarer och vi tycker det är riktigt kul att se när ni skriver någon kommentar eller att ni likar, eller om det är något annat som ni tycker vi ska testa eller serva eller någonting sånt där. Så till dess så ha det så gött.